Hej, jag tänkte gå igenom hur man gör lite normal maps med hjälp av Maya. Alltså hur man bakar, som man kallar det. Utifrån en high poly-modell till en low poly-modell. Så nu har vi lite gymutrustning här. Så vi ska ha sånt metallgrepp som gör att man får ont i händerna, sånt här. Med hjälp av normmaps. Det känns som en onödig grej att sitta och modellera för hand och lägga på objektet och implementera i en cylinder. Jag ska visa hur den normmappen kommer se ut också i Photoshop nu, för jag har gjort det här en gång innan. Så här ser man den normmappen. Så jag har byggt upp polygoner som ser ut på det sättet och gjort ett mönster av det, sen bakat ut det. Och det är det jag tänkte visa nu, hur man gör det, hur man lägger på det på en modell, eller som en bump map på en modell. Och det kan man ju använda till massa olika saker. Man behöver inte bara göra det här, utan man kan använda samma tekniker till allt möjligt som har med normal mapping att göra. Jag ser. Jag har inte spelat in den här i realtid, utan jag spelar in den här under min lektion. Så ibland kan det bli lite tyst ibland. Min mikrofon funkade inte då, så när jag hade spelat in den så blev den... Ja, det blev inte alls bra, så nu spelar jag in ljudet i efterhand. Nu har jag ställt in Snap to Grid, som du såg där, och skapar en plane. Ni ser att gridet har väldigt många olika, eller väldigt många subdivisions. Så vi ska ändra det nu så att vi kan få ett jämnare resultat. Snap to grid är helt enkelt att objektens pivotpunkt snappar till gridet, eller till de rutorna där. Nu när jag skapar en kub, eller inte en kub, utan ett plane, så kommer ni se att den matcha upp exakt vid gridet, och ni kommer förstå senare varför jag gör så här. Det är väldigt bra att använda när man gör alla sorters miljöer och objekt till miljöer och sådär. Att använda gridet och ändra på storleken och sådär. Kolla på den här som referens och se vad jag ska göra, för nu ska jag börja modellera en av de här rutorna, eller en av de här spetsarna som greppet är uppbyggt av. Nu kommer jag börja med en kub också, och då vet jag att jag har mitt rutnät som jag kan snappa en till. Jag kommer skapa en kub, så kommer jag förändra den genom att snappa vertexpunkterna till grid istället. Om jag väljer vertex och selektar mina vertexpunkter, så kan jag flytta dem separat och så snappas de till gridet helt enkelt, så här. Då kan jag få en fyrkant som är exakt en ruta. Då är det mycket lättare att organisera sin scen. Det var svårt att hålla reda på hur många man ska ha i när man kopierar upp dem sen till ett stort mönster och veta exakt var de ska vara någonstans och så. Så därför är det här väldigt smidigt. Ändra subdivision så att jag kan, ja, ni kommer se varför jag ska ändra subdivisions på gridet. Men jag ska göra så att jag ska rotera den 45 grader. Nu ser ni att pivotpunkten är lite off. Så jag kommer trycka på center pivot för att centrera pivotpunkten. Jag har den som en snabb knapp uppe i min shelf. Jag kommer visa hur man gör för att sätta in snabbknappar i sin shelf också. Nu roterar den. Jag kommer rotera den ungefärligt i top view, och sen kommer jag ställa in så att den blir 45 grader exakt senare. Men det är inte jätteviktigt just nu. Nu är jag i top view. När man trycker på space så kommer man in i den fyrdelade
hjul. Så håller man över det fönster man vill in i och trycker på space igen. Så. Och för att se var man, eller hur många grader man har roterat någonting, ska man gå in i channelboxen. Som jag alldeles strax kommer gå in i. Jag ska göra en lattice. Som så jag ändrade till animation och tog lattice. Nu har jag gjort lite fel, så ni kommer få se alldeles strax hur det ska se ut. Jag kommer frysa transformationsdatan. Transformationsdatan är alltså hur mycket det roterat, hur mycket det flyttat och allt som sparas i vår channelbox. Där behöver ni inte tänka på vad jag som funderar lite. Nu tar jag freeze transformations, eller jag tror aldrig det, för jag måste ändra på mina värden först så att det blir perfekt. Ni ser där, rotate till 45, minus 45. Och nu tar jag freeze transformations. Och så kommer ni se att allting blir nollställt. Och nu när jag tar lattice då, så blir det på det viset istället. För då utgår den från att objektet verkligen är så och inte följer efter hur de tror, eller hur det var från första början. Så nu kan jag snappa de här punkterna på vår lattice till rätt bit av gridet. Så man kan även fixa till objekt som inte är helt fyrkantiga. Man har kunnat göra det här med en sfär till exempel, eller en cylinder eller någonting. Och använda en lattice, för lattice blir alltid en fyrkant runt objekten. Så vi tänker er, om man ska göra någon arkitekturaktig grej, så kan man, om man ska göra någon pelare som inte är riktigt helt rund eller helt fyrkant, menar jag, så kan man få den att bli helt symmetrisk ändå. Nu drar jag lite i en av lattice-punkterna för att visa att man kan deformera objekten på många olika sätt. Man kan använda det till karaktärer och så vidare. För att få bort den, så tar man object mode, klickar på objektet. Så väljer vi delete by type history. Då försvinner den. Man tar bort historiken på objektet. Då tar vi interactive split tool och ska vi lägga till lite så att vi får en sån spets på den. Fel, men det är ingen fara. Vi ska få den här spetsen som gör att greppet funkar. Interactive split tool kan vara ett besvärligt verktyg. Så jag kommer jag kommer få lite problem med det nu. Ni ser att det skapas två punkter. Och så ska det inte vara. Så nu tar jag det och så händer ingenting. Så jag provar en gång till. Och skapas den, men ni kommer se att det skapas en extra där. Och ända under så kommer få göra om det en gång till. Och nu funkar det. Och jag förstår inte alls varför det är så. Men var försiktig med det verktyget. Om ni har ett objekt som inte är perfekt, så ska ni inte använda det. För då kan hela scenen krascha. Det är nog den som har skapat mest krascher i Maya för min del. Interactive Split Tool. Det är det mest fruktansvärda verktyget som finns egentligen. Det finns sätt att kringgå det, men jag brukar försöka använda den då. För då vet man att man har en bra mesh. Kolla på referensen och se hur det ska vara. Jag kommer göra en bevel på det här. Bevel är att man skapar två edges eller fler utav en edge. Så att det blir mjukare kanter helt enkelt. Så där gör jag en bevel. Sen kan man gå in i attribute editor för att ändra den. Polybevel 15 som det står här. Så kan man ändra på offset för att få dem lite närmare varandra.
Och så lägga till segment. Och just eftersom det är normmap så behöver man inte tänka på att det ska vara low poly. Utan man kan ösa på med många segment om man vill det. Och ju mer segment man har desto mjukare kommer den att bli. Tänk på att normmappen kanske inte kan vara hur högupplöst som helst här. Så om man tar det för mycket detaljer så kanske inte det kan visas i normmappen ändå. För man har inte tillräckligt många pixlar att utgå ifrån. Så där är jag nöjd med uppbyggnaden av våran lilla nit, eller vad man ska kalla det. Lilla spets. Nu tar jag Lattice igen. Ska jag aligna dem mot gridet. Och även göra den lite längre. På en av sidorna så att det inte blir en helt perfekt där. Utan när jag kollat på referens så ser jag att den är avlång på en av sidorna. Ta bort den igen och så ska jag fixa lite grejer med den. Ja. Jag håller på att lägga till lite på min custom tab. Jag håller inne kontrollskift för att lägga upp olika verktyg där. Det kan vara väldigt smidigt att göra det för man kanske inte använder alla i polygon-tabben till exempel. Det kanske inte finns allt man behöver. Så jag har lagt upp freeze transformation, center pivot, delete by type history, interactive split tool. Nu lägger jag till lattice. Jag lägger till insert edge loop tool och så lite annat. Så, nu ser jag till att allting ligger rätt också. Så även de här kanterna att de ska passa in i gridet. Så att man kan kopiera upp de här i oändlighet sen. Att de passar ihop. Så, delete history. Slipper jag gå in i menyn eftersom jag har lagt upp den där. Nu kopierar jag min plane för det kommer vara våran target mesh. Jag kommer gå in mer på det senare. Men jag bara kopierar det genom att välja objektet i Object Mode och ta Ctrl-D. Och så kommer jag utgå. Min norm kommer utgå från den här high polyn som kommer vara med alla de här. Och lägga den informationen på det andra planet. Och det är så vi skapar en normal map helt enkelt. Den beräknar hur normalsen kan se ut. Eller hur man, de ändrar normalsen på det ena objektet. Till att bli som det här objektet. Så nu kopierar jag upp det. Fortfarande med snap to grid. Så då är det bara att lägga upp dem så att de blir exakt. Och en kommer bli lite utanför men det spelar ingen större roll. Nu kommer jag välja alla. Och skapa en grupp av det. Och jag ska visa också vad som händer om man inte gör en grupp av det och ska kopiera upp det. Så om jag tar Ctrl-D nu och flyttar ner det, då funkar det. Men om jag ska flytta det åt sidan, så ska ni få se. Då lägger sig alla de här på en och samma plats. För de snappas till griden. Så det bästa man kan göra är att skapa allting till en grupp. Så att det får en lokal pivotpunkt. Så då kommer alla objekten beter sig som ett objekt i princip kan man säga. Så i Outliner ser ni det här Group 1 som innehåller alla de här valda polygonerna eller polygonobjekten. Så man rör gruppen istället för objekten. Kommer se att jag kan inte riktigt sätta allting exakt där. Så att det blir lite off i gridet. Då kommer jag behöva öka hur många subdivisions det finns på gridet en gång till. Jag kommer prova lite här. Man får helt enkelt prova tills det funkar. Nu sätter jag upp 50 och det kommer inte funka. Det blir fortfarande lite konstigt.
Så ni ser att den ska passa in exakt. Jag kommer sluta med att jag tar upp den till 80. Och då funkar det. Som ni ser där så passar den ihop exakt. Jag kommer välja grupperna och gruppera dem igen. Så jag valde grupperna och grupperade dem helt enkelt. Så kopierar jag upp. Nu är det bara att dra tills de passar. Och det är liksom inte så jobbigt då. Det kan vara jobbigt att göra sådana här grejer om man inte har någon snap-funktion. För då måste man sitta och finslipa de här och flytta dem exakt rätt. Och det kan vara lite knepigt när man jobbar med så många objekt samtidigt. Så nu har jag satt ihop det här. Det blir en textur. Nu har jag lite många på. Jag har en rad på varje sida som inte kommer behövas. Så ni ska få se. Jag fixar det. Jag kommer välja alla objekten och gruppera dem igen den sista gång. Och det är inte ett jättebra... jag kan inte rekommendera att gruppera allting hela tiden. Utan det är bara för att jag ska ta bort det här sen. Vi kommer inte använda det här till den slutgiltiga produkten. Utan vi kommer bara baka ut en normal map. Så jag skulle inte rekommendera att göra en massa olika grupper i ett riktigt projekt. Om man skulle göra high poly modell till exempel med massa olika objekt. Så jag inte rekommendera att ha grupper i grupper och så. Nu använder vi det som en nödlösning. Så jag bara tar bort de som var överflödiga. Och så är det snart dags att rendera. Nu kommer jag välja alla objekten och göra en sista grupp tydligen. Jag vet inte riktigt vad jag gör, men jag visar i alla fall att det finns en massa olika grupper där. Och förklarar det att man kanske inte ska göra så här om man ska ha det i en riktig produktion. Nu väljer jag det här objektet och så ändrar jag till rendering så att våra menyer blir renderingsmenyerna. Så vi går in i lighting. Sen transfer maps. Ser man här att target mesh står det P-plane shape 2. Och det är det vi har valt när vi gick in i den här. Så den gör automatiskt på target mesh så väljer han. Den väljer det man har valt från första början helt enkelt. Så det kan vara bra att välja sin target mesh innan man öppnar. Annars kan man bara välja den och ta add selected. Target mesh är alltså dit vår normal map ska. Här väljer jag att ta add selected. Då kommer ni se att det blir väldigt konstigt. Det blir alla de här objekten blir som en source. Så när jag tagit add selected så kommer jag ångra mig. Så vi kommer göra om det här. Så jag kommer behöva välja allting igen och ta remove selected och göra det här till ett objekt istället. Så då tar man alla objekten och tar mesh och combine, så blir det till ett objekt istället istället för massa grupper och massa olika objekt i ett. Så tar man bara add selected på source mesh. Det är där den tar all data ifrån. Nu ser vi har ett envelope. Det är där så långt den söker efter
efter datan helt enkelt. Så om vi drar upp den så att den är ovanför de här polygonerna så kommer vi få all data från det objektet till normal mapsen. Så ändra envelopet på hur långt det ska söka så att det ser ut ungefär så. Och det får inte vara för långt ifrån och det får inte vara för nära. Klicka på normal map. Den hade jag ens en innan så den ska bara klicka av. Normmap är det. Vi behöver inte ställa in så mycket inställningar. Vi väljer var vi ska lägga vår fil någonstans. Så vi döper den till något passande. Och väljer targa. Vilket är ett format som jag tycker är väldigt bra. Vi döper den till något passande som sagt. Så att ni hittar den. Jag lägger inte allting på skrivbordet som jag gör. Du behöver inte tänka på någonting här hittills. Map width och map height. Bestämmer ni hur stor kartan ska bli. Just i det här fallet valde jag 1024 gånger 1024. Kan vara lite extremt. Vi kommer förminska den ändå senare. Så tänk på att 1024 eller 512 eller hälften så mycket. Så man, det är gånger 2 eller delat på 2. Så ta inte liksom 1000 gånger 1000 utan ta 1024 gånger 1024. Det är standard. Behöver inte ställa in några mer inställningar. De låter vara som det är. Det blir bra nog utan att ställa in en massa konstiga inställningar. Sen är det bara att trycka på Bake and Close. Så kommer det ta en liten stund. Den här sortens bakning kan man göra på om man gör en low poly-karaktär till exempel och sen gör en high poly-karaktär så kan man få ut all datan eller all info som high poly-karaktären har fast lägga den på sin low poly-karaktär. Så det är exakt samma teknik och exakt samma princip. Bara det att vi gör det på ett plane med en textur nu istället eller med ett mönster. Så ni kan ju tänka er hur många olika sätt man kan använda det här på. Det används väldigt flitigt i branschen. Var man än jobbar i princip. Så alla spel i princip har normal maps. Man använder det väldigt flitigt. Speciellt på miljöer. Golv till exempel. Få ut alla detaljer på ett golv. Det är väldigt mycket att det bara är planes. Och sen så ser det ut som att det är mycket djup och sånt istället. Egentligen. Men när det inte är det. Det tar väldigt lång tid den här bacon. Så jag kommer bestämma mig för att öppna sedan igen. Och så tar jag den gamla som jag har bakat ut. Så har vi den. Den blir inte riktigt lika bra som det jag höll på med just nu. Men den funkar för det här syftet i alla fall. Så här ser normmappen ut. Det är olika färger. Och den är 1024. De olika färgerna bestämmer riktning i scenen. Så upp och ner sidan djupet. Jag skapar en ny genom att dra den till lagret och så tar jag overlay som transfer mode och tar Gaussian blur och då får man en effekt som gör att det blir en starkare norm map. Så det kan man göra hur många gånger man vill, men försöker inte göra det för mycket. Men det är ett bra sätt att boosta sin normal map på. Och blur gör vi för att det inte ska bli för skarpt. Och automatiskt blir det ganska så skarpt och hårda kanter. Dra ner lite opacity så att det inte blir för mycket. Där får man prova sig fram och se vad som passar för just det. Det ni håller på med. Jag tror det här kommer se helt okej ut nu i alla fall. Och nu ska jag lägga på det på ett material. Jag behöver våran UV-snapshot för det. Jag har redan övermappat det här objektet. Så jag har
de olika cylindrarna där uppe och så har jag slutet och lite andra grejer. Jag har gjort en urmappning som speglas och det kommer jag visa lite senare. Det är helt enkelt att halva objektets UV-koordinater ligger ovanpå de andra. Så de får exakt samma textur just eftersom de ser likadana ut. Och då sparar man väldigt mycket tid och väldigt mycket pixlar. Så vi har en UV-snapshot i Targa. Och jag tog 2048. Vilket är 2 gånger 1024. Så nu ska jag kopiera den. Välj alla. Ta Ctrl-C, Ctrl-B. Nu ska vi lägga in den här på vårt handtag. Först främst gör jag en bild som är... Jag valde en eller colorpickade en färg som är längst där uppe. Den lila färgen som är från planet bara. Så fyller jag ett lager med den. För jag vill att allt förutom det som ska vara eller ha någon data på sig ska vara i just den här färgen för att det inte ska hända någonting där. Så jag döper om till UV normal source för det är den vi kommer kopiera ifrån och sen BG för background. Vi lägger background längst bak. UV lägger vi överst. Så tar vi transfer mode på screen. Då kommer vi se bara det vita i den bilden och det svarta kommer bli genomskinligt. Så det är som en alfa. Och så normal source ska vi kopiera. Nu håller jag på att kolla lite om jag kanske ska rotera den 45 grader men jag struntar i det till slut. Ni kan hålla på och pilla med sånt om ni vill. Just för det här så spelar det inte någon större roll. Man kan alltså ändra på den här normmappen hur man vill och sådär. Det finns liksom inga riktiga regler på hur det ska vara utan lek med det. Det är så man lär sig. Man kopierar den här. Bara för att jag inte ska förstöra våran renderade version. Jag har den inställningen på min trans. Jag tog Ctrl-T nu för Free Transform. Och så hade jag de inställningarna på. Just för att det inte ska förstöras när jag förstorar och förminskar. Det blir hårda kanter liksom. Det behåller sin hårdhet, sin skarphet. Annars hade det antagligen blivit väldigt suddigt. Så jag gör den väldigt liten. Tryck på Enter när jag är färdig. Det är viktigt att hålla inne Shift också när man gör det här så att man inte ändrar på proportionerna. Nu ska jag göra den här till en perfekt fyrkant så att jag kan tajla upp det här i oändlighet. Alltså så att jag kan kopiera upp den här och lägga dem jämte varandra utan att det blir någon konstig övergång. Så jag håller in Shift när jag har fyrkantiga markeringsverktyget. Ta Select Inverse och Ctrl X för att få bort det som inte skulle vara där. Så nu är det egentligen bara för mig att kopiera upp det här. Då väljer jag pilverktyget och håller inne Shift och Alt och drar ner det. Så ser vi om det blir någon söm. Där ser man att det funkar jättebra. Så bara kopierar vi upp det här. Sen så lägger vi ihop lagarna och så tar vi hela den här istället och drar den åt sidan. Nu kommer det bli lite mer problem med sömmarna för där matchar den inte exakt. Så vi lägger den bara så att den matchar och så får man pilla lite med det och se vad som ser ut och funkar bäst. Jag trycker på piltangenterna för att flytta en bild på en pixel åt gången. Så funkar bra. Lägger ihop de lagarna. Högerklickar ta Merge Layers. Och så flyttar jag dem igen genom att hålla in Shift och Alt.
Då kopierar jag den och flyttar. Ja. Shift gör ju att det bara flyttas i en axel istället för att flytta runt överallt som jag visade nyss. Lägg ihop dem igen. Så vi tar en sån till, sen ska vi nog vara färdiga tror jag. Vi kommer lägga till en liten bit till. Och nu kan vi bara ta bort det vi inte behövde. Det som kom på den andra biten av UV-koordinaterna. Så att det inte finns lite rester kvar på ställen där det inte ska finnas något sånt grepp. Med mina UV-koordinater ska jag bara visa vad det ligger någonstans och hur det funkar. Vad det ser ut, hur det ser ut och sådär. Men nu väljer jag hela och då ser man att det är därifrån till dit. Det biten helt enkelt. Och egentligen ligger det två stycken ovanpå varandra. Så det är samma sak, bara det att den är kopierad till andra sidan. Så då ligger de ovanpå varandra. Så om vi lägger våra normmap här på oss kommer den visas på båda urkoordinaterna som ser exakt likadana ut. Liksom. Den ligger i mitten, så där kanske vi ska ha något grepp lite längre in där. Så om man kopierar upp det och lägger till lite mer. Eller lite mer grepp. Kanske inte ska ha i mitten helt utan flytta den lite inåt. Ta bort lite och sådär. Det är ju här det är bra att ha en referens. Som funkar bra. Bestämde jag mig för att ha lite mer avstånd emellan så man har lite mer metall emellan i mitten där. Jag tänkte ju att man kanske inte håller i mitten av stången. Jag väljer att ta Ctrl X. Nu är vi egentligen färdiga med det här. Så vi bara lägger på den på objektet eller på ett material och lägger på materialet på objektet. Jag sparar den som targa. Och döpa den till någonting lämpligt. Ganska lång tutorial här. Väljer 24 bitar per pixel så att det inte blir någon alfakanal på. Alfakanal, borde ni veta om ni har kollat på mina andra videos. Det har med transparensen att göra. Alltså genomskinligheten. Så man vill inte ha någon genomskinlighet på det. Därför tar vi inte 32 bitar per pixel. Skapa ett nytt blindmaterial bara för att se att allting funkar. Sen kommer jag lägga på ett MIA-material på. Så går jag upp till Bump Mapping. Klickar på den fyrkanten där. Och så väljer jag File. Väljer Tangent Space Normals på Use As. Sen går jag vidare på den pilen där och så tar vi Image Name. Så väljer vi precis filen som vi sparade. Nu ser man ingenting, men om man trycker på sexan på tangentbordet, sen går in på Viewport 2.0 på Renderer, så ser man om det funkar eller inte. Så att den är ganska lågupplöst om man zoomar in, men det spelar inte så stor roll eftersom man zoomar kanske inte in där. Och om man behöver det så ska man ha en mer högupplöst textur helt enkelt. När det gäller spelgrafik så gör man ju inte så här. Då blir det alldeles för mycket detaljer på. Det här påverkas mycket av ljuset också. Så om man har en bra ljussättning på sin scen så kommer det se bättre ut än om man bara använder Majas automatiska ljussättning som finns på i scenen. Så det får inte lika mycket djup och sådär utan det. Så
Nu går jag in i Mental Ray och väljer ett Mia Material X istället. Jag lägger på den på. Jag tar mittemusknappen och drar och släpper den på objektet. Så kommer jag gå in presets och välja typ copper eller något sånt. Kommer jag ändra lite på den. Det finns lite olika att välja där. Jag väljer koppar och så ska jag göra så att den ser mer metallisk ut. Så jag tar bort färgen på den. Både på diffuse och på reflection color. Så att den inte har någon saturation. Ska ändra lite reflektivitet, lite glossiness så att det blir mer passande. Jag lägger inte ner så mycket energi på det här nu, utan det får i så fall bli en annan tutorial på hur man sätter upp snygga Mia-material. Vi går ner till bump och i Mia-material har de en egen knapp för bump jämfört med eller inte en egen knapp utan en egen sån här flärp för bump. Man väljer standard bump. Sen är det samma princip som det andra. File, tangent space normals, klicka på image name och välja sin fil. Så nu ser man ingenting, för Mia material visas inte så jättebra i Majas viewport. Så vi skapar en lampa för att vi kommer behöva rendera den här. Så jag skapar en area light, förstorar den och vinklar den lite. Jag kommer gå in i den som och se igenom den, så panels och look through selected, så ser jag igenom lampan, så kan jag vinkla den lite bättre. Sätt den på något lämpligt ställe, till exempel där man ska ha kameran. Ändra intensity till 0.7. Sen ställa in kameran i en vinkel där man vill ha den. Ta render using mental ray. HD 720 brukar funka rätt bra. Quality max sample level till 2. Ray tracing kan man dra upp och sätta nolla efter varje av de värdena. Man får vara säker på att allting stämmer. Sätt i global illumination om ni vill. Det är inte jätteviktigt. Och final gathering kan ni skriva in de värdena. Då går det ganska så snabbt om man får ett bra resultat. Vi vill se var någonstans den renderar också. Så vi kan gå in i view, camera settings och sätta på resolution gate. Så ser vi var någonstans den kommer ta en bild. Ställer vi i rätt vinkel. Och så renderar vi. Det kommer ta en liten stund, men... Och här ser vi hur det blev. Man kan ju hålla på och pilla med det här hur mycket som helst och göra det mer högupplöst och så vidare. Om man zoomar in nu så kommer man se att det inte är så där jättehögupplöst kanske, men... Man får ett rätt schysst resultat om man håller på med det här länge och gör snygga normmaps. Ja, hoppas ni lärde någonting och använder det här till coola grejer.